Tjena. Åt klockan 1 i Linköping. Nu, Linköping City. 2:15. Precis. Och nu är det bad. Kom igen grabbar, nu kör vi. Fy fan vad kallt. Jag har inga bollar kvar. Skönt eller? Just skönt. Penis. Vi måste ju i och doppa oss. Jättekul. Jag ska gå på mer. Ja, 1, 2, 3. Seriöst. Nu var han ännu mindre. Jag tror GR dog alltså. Ska åka hem nu. Colin!